här på Ugglas hus. Detta är 4 april, klockan 2 minuter och 5. Vi ska spela något som heter Vigan. Ryckfors. Jag spelar som det. Kör nu, så får fatta mycket högre. Okej, vi tar här på glaset. Kör en lätt som heter Vingar av Ryckfors. Klockan 4 minuter och 5. Med Ulf och drummer. Med på bas. Fan, kör nu! Okay, 6